Hej! Åsa från Skövde Energi här. Den 1 augusti tycker jag att du ska snöra på dig skorna och hitta ut till Simsjön för att leta efter våra nya checkpoints. Då har du möjlighet att vinna de här coola skorna. Ja, kanske inte just de här, men ett par likadana. Om vi hjälps åt och förbrukar energi lite då och då, så skapar vi en positiv effekt, både för oss själva och för hela Skövde. Lycka till!